Det blir ju en svår nöt också, precis som alla andra lag här. Det är tufft, det brukar bli jämna matcher. Ni imponerar stort i fjol, ni vann ju finalen till exempel med 6-1 mot Högaborg. Men då fanns Tobias Skog med, er stora målskytt. Han finns inte med längre. Nej, han har ju skrivit på för Ramlösa Södra, så det är ju en nackdel givetvis. Vi får se om vi kan få någon annan som kan ta hans plats och göra lite mål. André Koppfinger till exempel. Ja, han skulle kunna göra några till. Ja. Det skulle kunna göra. Vad är det annars nytt i Påarp? Vi har fått Andreas Börjesson med förflutet i bland annat HIFs ungdomsavdelning här. Så än så länge. Och som sagt, vi vet inte vem som spelar i Påarp för den 15 december. Då de här fria månaderna är över. Då kan vi inventera vad vi har. Och fram till dess vet vi inte riktigt. Du coachade ju laget till seger nu förra saluten, men du ska iväg. Du missar saluten i år. Ja, det gjorde jag även förra året. Så tyvärr så är jag bortrest. Det är min semesterperiod. Så det är inte mycket att göra. Jag tror att de kan göra bra ifrån sig ändå, killarna. Du får följa det på hd.se. Jag ska försöka det.